återigen, vi har Ranch Master har lagt in som en... Den här är lite rörig, men jag får väl ta bort allt eftersom vi har klarat av de här grejerna. All right. Så vi måste spela Harvest Moon i 2 år in-game time. Det bör ta mellan 20 och 30 timmar. När första året kommer så kommer vi få en utvärdering av vår döda farfar eller whatnot, gammel farfar, gammel morfar. Och då får vi en liten hum om hur vi ligger till. Vi kan inte få credits efter första året. Det här är omöjligt. Man kan få credits efter andra året. Då snackar vi alltså kanske 30 timmars speltid. Och för att bli ranchmaster så måste vi ha gjort följande. Vi måste ha 4 fullvuxna kor, 4 fullvuxna höns. Det ska inte vara några problem alls. För det genererar pengar att ha dem, så de vill vi nog ha ASAP. Vi ska ha sålt 4500 föremål, alltså potatis, svamp, whatever. Det kommer vi få en rapport efter första året. Vi ska ha plöjt 1600 rutor mark. Det är bara plöja allt man ser i stort sett. Vi ska ha mer än 65536 guld. Borde inte vara något problem heller. Vi ska ha byggt det näst största huset som är Super Deluxe Woodhouse. Vi ska ha ätit 6 stycken powerberries. De kommer vi nog få kolla upp kanske vi får. Och vi ska ha över 250 poäng i happiness. Men happiness-poängen kommer jobba i symbios med de andra. Så om allt annat är bra så kommer förmodligen happiness vara bra. Och då kommer vi förmodligen få credits om allt det där är uppfyllt. Får vi inte credits efter det andra året så gör vi ett aktivt val. Kommer vi fortsätta spela Harvest Moon ett år till, alltså 10 till 15 timmar till, för att kanske få Ranch Master, eller kommer vi nöja oss med bad ending att vi inte fick se credits? Time will tell. Jag har ingen aning om hur kul eller tråkigt eller bra eller dåligt eller knasigt det här kommer vara. Ja, det vet jag inte, Rospiggen. Det har jag ingen aning om. Det är en del av kravet. Ja, men vi får se vad som händer nu. Håll i tyglarna. Ostmackan, koltrasten. Vi börjar spela Harvest Moon här. Jag tror att vi är redo. Spel 338, jajamän. Oh. Då kör vi. Då börjar 30 timmars resan som är Harvest Moon till Gameboy. Karsen, ja. Jag bara kollade så att spelet funkade förut. Och vi kan ju spela en sån här. Det är roligare att spela tjej. Emily, vill du vara huvudkaraktär i spelet eller? Vill du inte vara det? Emily vill vara huvudkaraktär i spelet. Skriv exakt hur jag ska det vara, stor bokstav L-I-E. Eller ska det vara någon liten bokstav, ska det vara sådär. Okej, då spelar vi Emily. Nu ska jag dubbelkolla så jag stavar rätt här. Det gjorde jag inte. Bra att jag dubbelkollade. Ni, sådär. Jag skyller på att det är varmt. Vi hade kunnat hetat Hadouken också. This is a story of John Lee. M. Lee. Female. Katt eller hund, Emily? Och vad ska katten heta? 4 bokstäver. Ska det vara jag? Är det omvända? Är det omvända? Det här gillar jag. Emily får slita, jag får vara katten. Mycket bra. Emily, wake up! Emily, I have a favor to ask you. My ranch has been neglected because I did not have a successor, so I want you to take my place and restore my ranch and surpass me as ranch master. Unfortunately, I cannot help you because I am a spirit. At the end of winter, I can come and check up on you. I must be going now. Good luck, future ranch master. Hior. Det hade varit något. Han ser lite död. Oh, I forgot to tell you that the crops will die when the season change. Be sure to check the date on the calendar. It is essential for growing crops, into corpses. Honk. This is the shipping box.
Okej, det här går automatiskt. Eller? Pick up your shipment at 5 p.m. alright. These two towers are silos used... Det här är automatiskt, jag kan inte trycka här. Store folder. On the right of silos is the chicken coop. And the left is the cow barn. Growing corpses. Ja, men det finns ju, vad heter det? Brush your cow every day. With love and affection. If you do... So, your cow will give you a lot of milk. Of course, oh, det går så snabbt. You have to feed them every day. Make sure that you feed them every day. Otherwise, your chickens will not lay any eggs. Never forget. Never forget. This is the shed where your items are kept. Punkt, punkt, punkt. Okej. Mycket, mycket ominous. I am a little tired. Gulp. All right. Första dagen i spring, klockan 6 på morgonen, första året. Här känner victims. Hur gick bröllopet? Hoppas det är bra. Du, tack så mycket CTS. Tack så mycket. What? There's money in the drawer. Was this grandpa's rainy day money? It's mine now. 1000 guld. Exchange? Why exchange? Welcome to Ranch Center. I will look for a friend for... Okej, det där var... Okej, coolt. It has been warm every day. Tomorrow will be a fine day. Vad är boken för någonting? Emily's possession. Cow, chicken, food. Inga kusser, inga kycklingar. 10 bröd, 10 rice balling, 10 meat dumpling. Så lite där. Det är min possession. Confirmed origin of fire, everything is alright. Nej, för mig ut här nu. Screw this, I'm going back to town. Du överlevde, ja men det är bra. I am a little try, gjorde du det? Här. Var här. Varsågod. All right, det här är väl skräp som vi bara ska röja. Hur funkar det här nu då? Får man någon... Har man någon stamina-mötare? Start. Ja, det är typ byta item. Select. Det har gått en timme redan och vi har inte gjort någonting. Åh, herregud. Vilket objektifierat spel. Okej. Emily kollar på Hiro som spelar Emily som plockar upp Hiro. Vart är alla rupis? Vad är vi här nu då? Vad är det här? Turnip seeds one. Aha! Det är det som ligger där. All right. Så vi har gräs, vi har turnips, vi har potatoes. Okej, de där ska vi odla när vi har... Ja, absolut. Hi, are you the one that inherited your grandpa's ranch? We are Harvard Sprites. We are here for a reason. Good luck, future ranch master. Ba-da-ba-da-ba-bam. Good evening, human. Humans greet this way, don't they? Vi måste odla äggplantor, ja. Thanks. Ta lite svamp. Detta var ganska dyrt. Det har jag ingen aning om, Burkman. Ah, just det. Här är sån här... Här kan vi bada. Springa på den så tidigt för att man måste hitta den. Typ pussel på SNES. Jag har ju typ bara spelat GBA. GBA... Vad heter det? Harvest Moon. Vad har vi här nu då? Yxan, hammer... Okej, vi kan ha två grejer med oss. Vi tar väl det där då. Sen tror jag ju att... Oj, fel. Sen tror jag ju tiden går hela tiden. Så det här känns som ett dåligt chattspel i början. Innan man har lärt sig allting. Okej, så vi kan springa... Vart är allting här nu då? Vad är det här? Det här är vatten, va?
Här har vi stenar. Jag måste ju förstå hur den här är uppbyggd. Jäkla massa grejer här bara. Ja, Game Boy Color-versionen tror jag är billigare än Game Boy. Game Boy-versionen kommer aldrig till Europa, va? Var det här sälj i lådan, eller? Shipping box. Ja, där har vi shipping box. Okej. Vad är det här för någonting? Current material. Nej. Stable. Ja, och det här var ju... Current fodder. Okej. Okej, där drack hon någonting. Vart har vi vatten? Där har vi vatten. Kan vi... Visst kan man göra så här. Ah, menyn kan jag trycka på... Ah, inte när jag håller någonting. Där har vi. Klockan är ett på dagen. Memo. Show the items that relate. Yes. Pet. Aha, då kan man... Horse, det har jag inte. Vad tog jag med mig för någonting? Nej, vad händer? Sluta, försvinn. Jag vill inte se den där. Aha! Har man den där menyn uppe, då ser man vad man har med sig. Bang. Där har vi. Oj, fel. Stenarna kan vi slänga i vattnet. De behöver vi inte... Tack vare den där menyn jag fick upp... Så får vi hela tiden se vad klockan är och vad vi har för item. Men då ska vi se. Där har vi... Då behöver vi fixa lite så här mark här. Money Idol Exchanger. Nice. There is no shipment today. We'll see you tomorrow. Hur kom det sig att du valde den, Linus? Pengar, all right. Vi ser ju ingen stamina mät. Okej, okay, nu blev det kväll. Och så käkar hon en risboll. Gud, jag är redan stressad av det här spelet. Om vi ska spela det så länge. Jag tror inte jag kan pausa det där. Det tycker jag inte om. Så, nu svettas hon. Betyder det att hon är trött snart då, eller? Vi fortsätter att plöja här så länge vi... När måste man gå och lägga sig då? Kommer det bli så här att man kollapsar till slut, eller? Kolla på stressigt pusselspel. Ja, bra. Mycket bra, mycket bra. Aj, men Burkman. Tack så mycket. Jag vet inte, Kellogg, som jag precis börjat. Hoppas allt är bra med Kellogg's. Nu är klockan 9 på kvällen. Okej, okay, nu börjar vi. Ja, nu kan jag inte göra någonting. All right. Okej. Hur maximerar vi de sista... Nej, vi kan inte lyfta stenar och... Okej. Okay. Så, okej. Okay. Så när vi inte kan göra någonting... Nej, jag kan typ inte... Nej, jag orkar inte lyfta en buske ens. All right. Då är det bara att gå och lägga sig, antar jag. Vart vårdhus? Här, va? Då ska vi se. Går klockan när man är inomhus, eller? Klockan är midnatt. Nu ska vi se. Vi ska lägga in Linus Money Idol Exchanger. Det var ju med Tiny Ten för inte så länge sedan. Stressigt pusselspel. Vill jag ha den här menyn öppen? Jo, det vill jag väl ha. Varmt idag, det blir bad. Ja, det är väldigt... Det regnade asmycket förut, det var skönt. Tiden står stilla. På ingenting så ser det ut som textdialogen kommer på sin rejäl overhaul i GB-studio. Nu kommer han inte direkt se om ett spel är gjort i GB-studio så fort en dialogruta.
Så kommer vi att se över sidskrull. Ja, men det har jag sett. Det har jag sett. Och även att man kan göra 2D-spel och grejer. Nu ska vi se. Select. Show the items. Var det den jag aktiverade, eller? Ja, precis. Jag gillade den rutan. Faktiskt. För den visade klockan och vad jag höll i. Det var inte jättedumt. Jag kommer nog köra med den till att börja med. Så får vi se om det blir bra. Går man och lägger sig här, eller? Alright. 6 på morgonen. Jag ska stå kvar här en liten stund och se om klockan inte rör sig när man är inomhus. Det är rätt bra att veta. It has been warned every day. Tomorrow will be a fine day. Let me see. Everything is alright. Don't touch this plant! Nej, det var Infinite Mystery som fastnade i det. Han satt väl typ 20 timmar med det eller någonting. Sen gav han sig. Sicklan för att rensa buskarna. Men fast buskarna kunde vi lyfta med händerna. Yxan för att hugga sönder stubbarna och hammaren för stenarna. All right, så tiden står still. Vad är våran plan nu? Vi måste odla. Ja, vi måste odla och vattna. Men ska vi till... Hur går man till stan? Hallå? Är det här borta, eller? Saknar Like a Dragon. Börjar köra vi, vilket har du börjat spela med ingen? Klarar på 30 minuter. Kör det blind. Ja, snyggt jobbat. Flower shop. Aha, de har inte öppnat än. Ja, vi är här för tidigt. I see. All right. Vi hade lite frön här. Vi får se hur det här funkar nu då. Klockan är 7. Här, han vill ju ha svamp av oss. Ah, nej. Ja, de är lite kortare än Like a Dragon, man minget. Thanks. Okej, okay, så här växer... Svampen kanske vi kan sälja för övrigt. All right. Grass seeds. Turnip seeds. Okej, vi kan bara ha med oss. Okej, vi kan odla turnips direkt då. 30 timmar. Ja, det var snabbare än Like a Dragon. Haha, tydligen går det min. Okej, hur funkar det nu då? Hur odlar vi? Jag ställer mig... Där. Okej. Vad hade vi här då? Grass seeds. När vi tar och odlar potato seeds. Men då ska vi se. Jag skulle vilja ha... Det här var turnips. Okej. Ska vi odla potatis på andra sidan huset då? Ja, vi odlar potatis. Åh, ångest. Vi odlar potatis här då. Vi måste börja någonstans. Tror jag vi får dra och sälja dem Animal Crossing istället. Potato seeds. Splonk. Och så måste vi vattna dem. Vattenkanna. Och så... Ska vi ha gräset också. Nu ska vi se här. Vi börjar med att hämta vatten. Vart är vattenkannan? Va? Jag tog ju med mig vattenkannan. Gjorde jag inte det? Nej, det gjorde jag inte. Aha. Om vi lägger tillbaka. Nej. Så, nu har vi vattenkannan med oss. Hur funkar det när vi vattnar då? Ja, precis. Det är en, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio. Vi får se hur många den räcker till. En. Eller i och för sig, nio, tio, elva,
12. 13. 14. 15. 16. 17. 18 är riktigt tag. Jag ska läsa vad ni skriver. Jag måste stå i huset när jag läser chatten. Tänk om du kan crossa som Animal Crossing och Harvest Moon. Och vattnar snålt om det. Jag vet inte hur många. Det var skönt att den räckte till 18. Om det här är ett annat spel. Är det bara att tänka på olika saker som återkommer. Till exempel tomat. Så du inte får en mittenruta. Nu ska vi se. Jag ska läsa det en gång till, Gormin. Om det är som i andra spel. Så är det bra att tänka på att du odlar saker som återkommer. Till exempel tomat. Så kommer du inte åt mittenrutan att vattna. Eller skörda när det har vuxit till sig. Aha! Jag förstår. Ja. Då kan man inte komma in i mitten där. Ja, då får vi se. Då får vi se, Gualmin, hur det ser ut. Nu ska vi se. Och sen skulle vi odla gräs. Då tänkte jag, det är bra i närheten av silon här. Så om vi tar och... Oj. Om vi tar och odlar lite gräs här. Vi behövde ju gräs till höns och kycklingar. Så gräs behöver vi nog ganska mycket. Förmodligen. Nej, jag har inte... Nej, jag har fel verktyg med mig. Ja, precis. Nu var klockan 5. Nu var de här och kollade våran shipment. Jag antar att det är samma sån här... Ska vi se om jag tar minst den där också. Att det är samma sån här... farm till alla så det inte är random. Tjena, Pixelstoppen North. Välkommen till bondelivet. Tusen tack för prenumerationen. Jag är så stressad att jag inte vet vad som händer. Nu är det kväll. Okej. Okay. Ja, det verkar stressigt det här, minst sagt. Jag har bara spelat GBA och GameCube-versionen typ. SNES-versionen har jag typ aldrig rört. Nej, fel. Där har vi. Nej, Hammer! Fick jag inte med mig? Poop. Nu ska vi se. Vi lägger tillbaka hammaren. Nej, så där gör man då. Det här ska vara primitivare, också pixels än SNES-versionen. Man kan inte riktigt göra allting här som. Man kan inte gifta sig, bland annat vet jag. Nu börjar vi bli väldigt trötta här. vi får se kåtrasten. Tjoho! Där odlar jag gräs, tror jag. Oj, det kanske inte spelar någon roll om man springer på grödorna. Måste man vattna gräs? Ni som vet Harvest Moon-grejer. Jag tror vi är så trötta nu att vi inte kan prova hinna. Ah, för de här får man inte se att den är... Ah, jag vill också minnas att jag... I förbifarten läste att man inte behöver... Nej, precis. Nu är vi så trötta så vi kollapsar igen. All right. Oj, fel. Det där var inte vårt hem. Okej. Okay. Jag skulle påstå att vi har en bra start i alla fall. Efter 2 dagar. Vad behöver vi göra nu, dag 3? Det här är jätteskönt att man kan planera dagen i hemmet innan klockan börjar gå. It has been warned, tomorrow will be a fine day. Nu ska vi se. Vad behöver vi göra? Vi behöver köpa mera grödor. Vi behöver vattna. Och finns det tid över så måste vi fixa mera mark. Vattna är väl prio 1. Måste vi gå och fylla på vattenkannan det första vi gör? Ja, den håller.
Ja, ah, jag tänkte på katten också. Kanske ska jag bära runt den. Oj, fel. Ja, ah, men precis. Där ser man ju att det... Jag måste verkligen köpa frön den här. För jag tror att vi kan ligga efter i pengar. Kan man bli game over? Ja, man kan vara för dålig första året. Så de tar farmen ifrån dig. Ja, precis. Där ser vi att vi odlat där. Ja, men det är bra. Vi förbereder här för mera... Vi kommer ju behöva gräs till djuren i framtiden. Så allt här beror ju på hur mycket vi köper. Det var annorlunda, ja. Precis skoterägaren. Här har vi en bra... Jag antar att vi äter de där grejerna. Alltså han äter, eller hon äter av sig själv. Så, nu kan vi... Men nu sticker vi till byn innan vi blir för trötta. Vi har vattnat. Vi ska se här. Ska vi bära in katten än? Jag är inte riktigt med på spelkontrollen här, men det kommer nog. Vi bär in katten här än. Här. Chilla där ett tag. Jaha, det undrar om det är olika musik i de olika årstiderna. Flower shop, welcome. Come in, Emily. Turnip, potato, grass. Oj, kostar gräset 500. Okej. Okay. Ja, jag vet. Jag har ingen aning, alltså, koltrasten. Juicebaren har inte öppet. Carpentern har öppet. Hey, Emily. What can I do for you? Material. It is used for expansion and for your fence. 50 material. Nej. Vi lägger inga pengar på sånt vi inte vet. Home expansion. Tomorrow I'll let you know the cost and material needed. Okej, okay. Ja. Jag vet inte om det var så bra. Ja, precis. Det känns som vi verkligen får lära oss tillsammans här. What can I do for you? Brush, milker. Det där är till kossera, det behöver inga. Restaurant. Här kan vi... Ah, men kolla, det var det du snackade. Rice ball. It's 200. Ah, okej. Okay. 200 för 10. Det verkar ju som att vi får tillbaka stamina på dem. Det kanske kan vara jätteviktigt. Buy a cow. 5000. Nej, det har vi inte råd med. Okej, okay, men då köper vi... Jag odlar ett till område med gräs. Det var väldigt dyrt. Sen kör vi... Ja, ah, men aha. Vänta nu. Det stod där någonting. Those are potato seeds. They grow a little slower than turnips. How many do you want? So these are turnips. They grow fast but not worth much. Men vi köper för 500 styck. Every day. Och sen så får vi helt enkelt se hur mycket vi får för dem. Ja, välkommen tillbaka, Emily. Jag är väldigt förvirrad här. Jag håller på att göra slut på alla pengar här just nu, men det blir nog bra. Ja, precis. De måste vattnas varje dag. 2 på dagen. Okej, vänta. Jag måste ställa mig här och planera. klockan är 2 på dagen. Vi kan odla gräs. Ja, det kan vi göra. Och sen så ska vi odla turnip som var de snabba. Ja, tack. Vi kan kolla i den. Jag bläddrade lite i den igår också faktiskt. Howdy humans, greet this way, don't they? Jag vet inte riktigt. Ser ut som ni får kopiera länken. Aha, den var inte komplett. Ja, jag ser det.
Vad behöver vi? Vi behöver... Där har vi grass seeds. De springer vi upp och odlar här uppe i gräsfältet. Sådär. Tjänare. Nibum. Nej, jag har aldrig spelat på Game Boy heller. Så vi får se, hur det här går. Känner mig redan sönderstressad. Ja, precis här. Nej, vänta nu. Vad har jag gjort här? Ah, ja, jag fick slut på energi här förut. Nu är jag med på att det ser ut som det gör. Men varför är den där... Oj, oj, nu är vi så trötta. Ja, nu är vi nog snart rökta. Vattnar jag här av misstag? Eller är det därför den här fläcken är grön? Ja, det måste det vara. Där vill jag odla turnips, ja. Då odlar vi turnips. Nej, vi är för trötta. Vi klarar inte av. Nu då? Ja, precis. De drack automatiskt där. Nej! Jag kommer inte orka vattna de här ju. Kanske. Jag tänkte fel. Åh nej, slut på vatten. Åh, jag skulle inte odlat dem där. Snälla säg att vi har energi att vattna dem här. Åh, kom igen. Det är många rutor kvar. Jag vet att man ska vattna det första man gör. Nej, nu pallar vi inte mer. Det fanns ju en hot spring här. Kan man få tillbaka energi här, eller? Jag vet inte vad hot springen gör. Går klockan här, eller? Ba-da-ba-da-ba-ba. Ba-ba-ba-ba. Klockan går inte, det är alltid något. Vad är det där för någonting? Oj. Vattensängen. Tyvärr så slösar jag två vattningar där. Ja, men se, hotspringen gör att man får lite extra energi. Åh, snälla, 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 snälla. Lyxranch, ja. Nice. Nu går vi och lägger oss. Eller hur? Vad händer? Varför går hon ut av sig själv? Hey Emily. So this is the house you want to expand. Well, you need 2500 guld and 100 materials. Shall I expand the house? Ja. Oh, I see. Buy them. Hoppas vi inte pajar någonting nu. Okej. Okay. Vänta, det där ska jag anteckna. Vad sa han? Han sa 2500 guld och... Sa han 100 materials? Eller sa han 200 materials? 2500 guld... Jag tror han sa 2... Sa han 100? Ja, ah, tack. Ja, för de sålde väl i bundel på 50. Och en bundel med material kostade 500. Så 3500 guld. Förmodligen. Eftersom att vi tjänar ungefär 0 kronor på vår farm just nu så... Så får vi step up our game. Vi börjar med att vattna det vi redan har. Ja, precis. Nu var det här som Goelmin snackade om. Kan man dra upp de här nu, eller? Drar man upp dem med händerna, eller hur funkar det? Eller behöver vi något verktyg för att dra upp turnips? Jag börjar med vatten i alla fall. Det är konstigt när man sprider fröna så här. Ja, nej, kanske inte.
Ska vi få in pengar så måste vi slänga in det. Spade, ja. Jag ska testa att gå fram med handen och bara... Aha, jag förstår kontrasten. Man blir sugen på att spela typ Stardew Valley eller någonting så. Okej, okay, gräset gror helt enkelt. Det där kan ju inte vara färdigodlat. Du ska använda handen, tack Olvin. Så de här är inte färdiga. Jag kan inte interagera med dem. Då är de inte färdiga. Då får vi odla mera potatis här. Plocka grödor. Ja, det gick inte så då är nog det där inte klart ändå. Vad har vi kvar för frön för övrigt? Vi har 2 turnips och 3 potatisar. Se om vi kan förbereda. Jag odlar ingen potatis idag, men jag förbereder. Vi ska inte köpa någonting. Och vi kan inte sälja någonting. Nu ska vi se här. Det här blev inte jättebra. Men vi kan... Ja, men då odlar vi potatis på andra sidan här. Jag har inte riktigt planerat det här. Som ni kanske förstår. Vi kan lika gärna göra så där om vi har energi till det. 3 på eftermiddagen. Så. Vi ska testa. Jag tror inte att gräset är klart än. Barabarabap. Barabarabapapap. Inström att hon nog aldrig ska... Det här är inte första gången det händer. Nej, det förstår jag. Jag fattar inte vad... vi hinner säkert... Vattenkannan kan vi ha på... vi ska se på det här. En dag är inte jättelång, nej. Jag tyckte jag läste att en timme är 15 sekunder. Så det är bara att räkna ut därifrån. Jag tar och förstör sånt här. För man kan inte... Ja, det spelar ingen roll. Men vi har ju inte i närheten av vad vi kommer ha i... Om ett tag i det här spelet. När vi ska börja mata kor och klappa kor och grejer. Det är ju gott om mark här uppe alltså. Hur kommer vi till den här marken? Man kan hoppa... Okej, här kan vi. Här kan man ju odla riktigt fina grejer alltså. Ja, precis. Då springer man upp här. Det gick tiden... Ja, det verkar som att tiden går så fort vi är ute på fältet. Den verkar så still i hemmet, så att säga. Och när man är i butiker och sådär. Det kostar inte mycket energi att slänga såna här buskar. Här uppe kan vi nog fixa mycket sen alltså, när vi är färdiga. Klockan är 11. Det verkar ju inte finnas någon direkt anledning för oss att gå och lägga oss för tidigt om vi inte är utmattade. För i typ Stardew Valley så blir man väl typ rånad eller någonting. Om man kollapsar utomhus. Men det verkar inte riktigt som man kan göra det här.
Och för sig, vi skulle kunna... Ja, man skulle kunna kolla i manual. Jag menar, jag får ju sjukt mycket. Jag fick ju rensa hela det här. Bam, bam, bam. Men Super Nintendo-versionen har jag aldrig gett mig på. Faktiskt. Jag har spelat GBA och GameCube-versionen, i stort sett. Jaja, vi springer på och ser vad som händer. Men kan man inte bli av med grejer när man kollapsar i Stardew Valley? Jag för mig att... Att de snor grejer i ditt inventory. Nu är det ju liksom klockan 5 på morgonen. Oh my, it's already 6 a.m. I better get going home. Och vad händer nu då? You work hard every day, Emily. Do you have a water can? I can make a sprinkler by modifying a water can. I need 7 days to complete the sprinkler. Make sure you come and buy one. Okej. Så nästa fredag så kommer hon ha en sprinkler till oss. Aj, det är grottan det. Nu ska vi se här. Spring 5, så... Spring 12 är lika med... Sprinkler. Du, det gick då att försöka tillbaka dem. Yo, Kirstin! Well, welcome Raiders, welcome to I don't know what I'm doing at all in this game. We're playing Harvest Moon and the game... This game is so stressful. How was your stream, Kirstin? Welcome Emily, welcome Akuma, welcome McRae. Thankfully, the time is... It's not moving. When we're inside a house. So that was a pretty good timing on that raid. Hello, I don't know what I'm doing. yo, Grip. I thought the Harvest Moon was supposed to... Yeah, it is fun. I've been playing 40 minutes, I'm trying to understand the game. So I'm pretty confused at the moment. Also, I stayed up to 6 a.m. and I woke up at 6 a.m. So yeah. It was good as usual, but tired of the two work. Oh yeah, of course you're back after your vacation. Yeah, you cannot forget to rest. Very important. All right, so we got some crops here. We got some potatoes here. We got some grass here. And I don't think the grass is done. Do we? I cannot pull up the potatoes, and I cannot pull up the beets or whatever they are. Oh, now I see. I can't water those in the middle. Can I pick this up with some tool? I really need to check the manual for this, because now I can't water the ones in the middle. Let me see now, Rospiggen... No, sorry, Koltrasten sent me the manual on link. Something like that. Let me see what the manual says. Clean up the land, spread the seeds, plant your gardens carefully so you don't waste seeds. Plant near water. Water your crops every day. Get cows, get chicken, build a new house. For juice bar, crops rotation. All right, here we go. When these crops... Yeah, they don't seem ready yet. Concentrate on garden design. This open square optimize area for seeds. Oh, they actually got a hint in the manual. A bag of seeds covers 3x3. Seeds take root best in tilted soil. Plant patches so they all
and easy, bla bla bla. Once your plans are mature, pick the product. Okej. Okay. But... I don't get this. In the manual, they tell us to... I don't understand. Some crops need to be reseeded after harvest. Other continue producing through the season. Renewable crops. Corn, tomato, and broccoli. Alright, corn, tomato, and broccoli continue to produce through a single season. Concentrate on garden design. Though many patterns work effectively, this open square option optimizes area for seeds. So, alright, this is strange. Yeah, thanks, Koltrasten. Check in the manual, Koltrasten. They show how you're supposed to plant the crops. But I cannot plant them like that. It looks like I need to, like, destroy one of the... Yeah, and that's not possible. I think so, Mollusk. I'm not sure. Tjena, Speedmouse. So now we can't water the middle row. Well, we can once we've gotten this. Det kan vara så att du har gjort den formen innan du... Ah, smart Guelmin. The covers do look the same. Yeah, they probably went with the same game. I'm not surprised if it's like that. Jag kan använda cyklan för att förstöra. All right. Tack, Guelmin. Då ska vi se. Då vill de att vi ska göra typ... Ah, där ja. Snyggt. Så där vill de att det ska se ut i manualen. För då kan vi vattna. Nej. Va? Aha! Då får de inte... Det ska vara en rad emellan. Jag förstår. Okej. Ja. Det måste vara en rad sådär. Whatever. Vad är klockan? Den är 3 på eftermiddagen. Vi måste vattna det här också. Åh nej, varför satte jag den vid staketet? Åh, det här är så dåligt planerat. Ja, då vet vi. Ja. Och jag ska absolut inte plantera vid ett staket så här, för då kommer jag inte åt den. Ja. You live and learn, I guess. Men alla de här... Men alltså jag... Bara bara pappa. Vi ska odla en jävla massa grejer, tjäna pengar, skaffa kossor, kycklingar, göra vårt hus större och ja, bygga ett imperie mer eller mindre. Det finns credits, men man kan väl spela i all oändlighet tror jag. Men när man når vissa kriterier så får man lov att se credits. Men jag tror att det kan ta ohyggliga många timmar. Första credits är nog minst 20-30 timmar in. Någonting i den stilen. Det var helt värdelöst. Okej. De här cropsen där, de får vi. Vi sticker hit upp istället. Ja. Nu när jag förstår mig på det här så kommer vi... Förhoppningsvis får vi in lite pengar på dem där, så vi kan köpa nya grejer. Vi behöver ha med oss hammare, och vi behöver ha med oss... yxan. Ja, det behöver vi. Och klockan går hela tiden, Speedmouse. Och gubben blir trött så fort man gör någonting. Så man måste försöka... vara effektiv.
planera. Står man och glor så... går tiden och ingenting händer. Så nu tänkte jag att vi skulle röja upp den här marken lite. Ja, men precis. Den gör sitt bästa för att bli en IRL-simulator. Så, nu är vi så trötta så vi inte kan göra någonting längre. Då kan vi inte flytta stenar. Jo, vi kan fortfarande flytta stenar. Nice. Vi fortsätter att röja här. Plonk. Det här alltså, oj oj oj, det här kommer bli fantastiskt fint när jag får in lite pengar och köpa nya. Förmodligen så hade jag tjänat på att starta om nu. Och odla om, men vi skiter i det. Du. Flytta på staketen kan vi göra, ja. Hur fan skulle vi veta det? Ah, nice, Gwelmin. Okej. Okay. Då ska vi se här. Ja, men då kan vi planera om lite här. Det där staketet får jag inte flytta på. Men kanske kan jag flytta på... Ah, oh, nice. Ställer det där ute så länge. Det hade jag aldrig provat, Gwelmi, om inte du hade sagt det. Det verkar inte kosta någon energi heller då. Vilket gynnar oss. Åh, men då hinner vi vattna det där om vi sticker och tar lite badtunna här 3 på natten. Det verkar som man kan köpa lite tid genom att sitta här och chilla. Det här kunde man göra i... något Harvest Moon-spel jag har spelat. Typ på GBA eller sådär. Grödorna kommer ändå dö över nästa års tid. Ja, precis. Det var det de sa. Man ska typ inte plantera någonting för sent på spring. Ja, nu kör vi. Ah, it's a hot spring. We're grabbing some last minute energy here. So now we need the watering can. And we might be able to save some potatoes here. Yeah. Let me see now. And we need that one. Iskall skön grus, det låter bra. Fem på morgonen. A couple of years ago, my friend, I saved over my Animal Crossing. No! That's not okay. So why would I wanna go to bed before 6 a.m? I don't understand why I would want to go to bed early. Haha, do you mean your former friend? Gött att sova, ja. Nu ska vi se, vad ska vi göra den här dagen? Vi ska bära ut katten, det är säkert bra. Jag hoppas att de är färdiga och skördar de här... De blir aldrig klara, de här. Det känns som att jag gör fel. Vilken härlig dag. Fick mycket gjort. Det handlar lite om bad och vattenskoter. Ja, fantastiskt. Fantastiskt gud. Hur kan de här inte vara färdiga än? Jag har vattnat dem varje dag. Boop.
Okej. Nu förstår jag varför vi ska gå och lägga oss tidigt. Vi är alldeles trötta nu. Okej. Alltså helt seriöst, jag måste nog starta om den här sparfilen. För jag har lärt mig så mycket på den här timmen. Vi planterar grödor fel. Vi måste gå och lägga oss i tid. Själv läste du en bok idag som har töcken åt fan två gånger. Du har två år på dig. Ja, men tiden går fort när man har roligt. Vi är förbi första veckan i spring. Bam bam bam. Bam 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 bam. Feed for a cow, saddlebag, vaccin. Står det i manualen någonting om när man ska gå och lägga sig och sova, eller? Farming tips, when planting. You don't need to water your grass. If you can't buy livestock, you need water for a vegetable garden. Don't forget to feed your livestock. Pulling weeds and picking up small rocks doesn't use up energy. Ah, cool. Don't plant after the 25th. Plant your grass away from the vegetable box. Ah. Make sure you ask the harvest spirit. Make sure you talk to the harvest sprites. You don't have any tools with you. If you accidentally strike one, the sprites won't help you because they are afraid of you. Okej, okay. Men det här med sömnen fattar jag inte riktigt. The best thing with your farm is the bed rest. You'll wake up refreshed and ready for a new day. The longest you'll be able to work, regardless of your stamina, is until 6 p.m. Okej, okay, så manualen säger att vi inte får lov att jobba längre än till 6 p.m. A quick dip in the hot springs under the farm will restore 20% of your total stamina. Through the year you may eat special berries that increase your endurance. Each one of you adds 10 points to your maximum stamina. Okej. Okay. Så man kan dubbla sin stamina. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Aha! Nej, jag kommer att sätta. Vi kommer snabbt komma hit igen. Jag har gjort alldeles för många fel. Det kommer ta tid att fixa alla fel jag har gjort. Men vi är snabbt tillbaka där. Ja, det är en väldigt specifik summa. Vad betyder den siffran någonting för dig, koltrasten? Den betyder ingenting för mig. Det är maxvärdet för 16 bit. Aha. What's the money in the drawer? It's mine now. Kolla här nu. Nu gör vi så här. Vi ska upp på den här menyn. För den tyckte jag om. Ja. I understand. Let me see now. We need to fix this little acre right here. So it looks better. We need to move the fence. This is gonna be a one nice looking farm. Might as well stack the fence here.
Yeah, they are relaxing games to look at, even though you're absolutely doing things all the time. Tjena Traxan, välkommen. Ska vi se, vi ska in till byn och köpa grödor direkt. Vi hinner flytta lite till. Vi drar till byn klockan 12. Nej, kom igen. Nej, du får inte. Ah, okej, vi kan göra sådär. Oj. Så, nu drar vi till byn. Klockan är 12. Och så köper vi. Vi köper samma som förra gången. 500 utav varje. En bit i binärt, så är två värden. 2 upp till 16 är 6,536. Vanligtvis så skrivs det dock ut som 6,535. Då noll tändplats. Ska bli tvungen att kappa på det värdet på gulden. Men ja, det är ju väldigt, väldigt medvetet. Sådär. Nej, köp inte mina potatis. Och så köper vi en påse gräs till djuren. Så. Nu har jag slut på pengarna. Just det fanns ju lite pengar att hitta här också. Men det här, ja, det här blir ännu bättre nu när jag visste om att vi kan flytta staketen. För då kan vi göra ganska schysst odling här nere. Så jag borde sätta igång här nu snart. Och så vill vi inte jobba mycket längre än till 6. Oj. Men vi kanske kan. There is no. Ah, precis. Om det är någon som är van vid att spela Harvest Moon och har en vettig tid att gå och lägga sig för att inte bli helt utbränd som vi blev. Finns det någon sån gyllene Harvest Moon-regel? Staketet är ju verkligen bara i vägen, alltså. Klockan är 7. Ja, jag kör någon snabbare. Så fort. Ja, det mörknar vid 6, ja, precis. Men jag sticker och vilar nu. Ja, det gör vi. Så när klockan är 6, då får man börja tänka på refrängen helt enkelt. Oj, det där var fel. Det är sängen vi ska gå till. Go to sleep. Yes. All right. Man ska göra en jäkla massa grejer i Traxan. Det finns ett mål i spelet. Man ska ha 4 kor, 4... kycklingar, man ska ha x antal pengar, man ska ha happiness på sina djur och grejer och sådär. Så det här kommer nog ta 30 timmar skulle jag kunna tro. Traxan är en ganska bra uppskattning på hur länge vi kommer sitta med Harvest Moon. Brukar vara lugnt att vara uppe till framåt midnatt i många spel. Ja, glöm inte att äta farfars. Ja, men det har jag gjort redan. Nej, eftersom att vi kollapsade där så tidigt så vet jag inte. Vi får experimentera lite. Emilys manus börjar bli färdigt. Nice. Aha, kolla! Katten leker med en fågel. All right. Vi börjar med att röja bort den lilla skiten som ligger kvar här. Vi behöver inte sticka till byn idag. Ta bort de här stenarna.
Jag ska ta bort de här staketet när tid finnes. Men först ska vi flytta stenarna och slå sönder den där stubben. Och då kan vi också ta med oss... Ska vi se. Vi tar med yxan och vi tar med den där. Och här inne verkar klockan inte gå. Oj, nej. Ouch, what are you doing? Det där är inte bra. Hi, I don't want to head your grandpa's ranch. We're horror sprites. We're here for a reason. Good luck. Howdy, humans greet this way, don't they? Alltså jag hade ingen stamina kvar. Jag var ju uppe 2 nätter på raken till 6 på morgonen. Men 9 på morgonen den andra dagen så kollapsade jag ju. Av... så tidigt har vi aldrig kollapsat innan. Så jag antar att vi aldrig fick tillbaka någon stamina. För att vi sov så lite. Så vi kan ju inte se någon, mätare eller sådär. Så jag vet inte hur länge man behöver sitta i den där. Den tog ju tillbaka 20% av staminan. Så är man inne och byter verktyg så kan man ju fixa det där. Nu ska vi se här. Vi ska hugga ner stubben. Sen hade vi en till stubbe här vi lika gärna kan gå lös på. Tidigt på morgonen. Sådär. Och då ville de enligt manualen att man skulle bygga grödorna så här. Eller ja, i och för sig, vi kan ju lika gärna... Det stoppar oss ju inte från att... Precis, det ligger lite pengar och skit här. Vi kan ju lika gärna, för det har ju med Ranchmaster att det ska se ut så där också. Blir det här rätt eller? Nej, det blir inte rätt. Nej, vi får lösa det med. Så, klockan är mitt på dagen. Vi får, jag gör så här. Så ska vi plocka upp turnip seeds och vattenkannan. Och så kan vi springa och fylla på vattnet. För nu kommer vi ju smeta ut de här fröna. Sådär. Ja, precis. Och där vill vi inte lägga såna frön. Vi börjar med att vattna de här. Så får vi skära ner dem när det är dags sen. Tomorrow. Kan vi sälja den där svampen som han har eller i sin grotta? Nej, vi får gå och byta. Vi hinner plöja lite. Ja, men det känns som det går med. Nej, det blev lite fel där uppe, Malin. Jag ska fixa det. Hur blir det här nu? Nej, men så här måste man ju odla.
Ja, vi går och lägger oss. Du kan ta hacka en bit i mitten på det. Nej, den där kan jag ju inte använda mig utav. Fan, jag gör ju fel hela tiden. Skitsamma, vi ska ha massa sån här jävla acres ändå. Ja, jag vet inte, koltrasten. Ja, vi måste ha vattenkannan med oss också. Ja, det har vi. Slut på vatten. Nu ska man hinna med allting här sen. Vi ska ju mata kor och grejer och... Jag fattar inte. Nu ska vi se här. Jag hatar det här jäkla staketet som bara tar all plats för oss. Haha, nice. Mycket nice, koltrasten. Vi måste få lite sån här foder igång här också. De behövde vi inte vattna. Det stod ju till och med i manualen. Nej, nu är vi så trötta så vi inte orkar göra någonting. Ja, jag skulle behöva en dräng, alltså. Det här spelet verkar ju... Det verkar väldigt svårt att spela effektivt, alltså. Pam, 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 pam. Fortsätter att mata han, så får vi se vad som händer. Har vi tur nu så hinner jag. Nej. Odla gräs där. Så. De där hinner inte vattna, så det är skitsamma. Vi går och lägger oss. Eller... Ja, vi kan rycka lite buskar där. Precis när vi uppgraderar grejerna. Både koltratten och... Jag kan inte... NMH... Hur ska man säga det där? Jag försöker... Det är en tongue twister. Jag klarar inte av att... processera vad det står. ni kom fram till samma grej samtidigt.
den och den. Fyll på vattenkannan. Och så, ja precis. Skär vi bort den och den nu så kan vi vattna alla. Och tack för att det är en gång däremellan. Ja, precis, då är det... Oj, den blev inte vattnet. Så idag så borde vi hinna och odla något mer. Så vi gör väl samma sak. Vi skär bort. Ska vi se. Den där vill vi byta ut mot den. Och så... Han säger ju thanks. Så jag fortsätter att göra en sån här. Pappa. Men klockan går fort i alla fall. Det kan man säga om det här spelet. Jösses. Barabam. Nu ska vi se här. Vi vill ha med oss... Ja, den här till att börja med. Egentligen så kan jag ju göra såna här. Får jag lov att... Nej, precis, vägen där får jag inte lov att greja med. That makes sense. Så, dags att odla lite potatis. Potato seeds. Så då slänger vi ut potatis där, och så slänger vi ut potatis där, och så vattnar vi dem. Så skär vi ner dem här sen, så vi kommer åt dem precis som den där uppe. Tiden går alla andra på bilen, ja. Det blev inte riktigt lika bra där som jag hade vision av. Men vi är på väg i alla fall. Kan vi sälja staketet? Nej. Så, vattnat allting. Nej, det verkar inte som det. Jag vill ha bort det här staketet också, för det förstör min plan, tror jag. Sen små bös fram till klockan är 9. Så har vi gott om tid nu, typ någon dag snart, så kan vi hugga ner lite stubbar och stenar här. Finns det några vatten här nere? Nej. Ja, ja, nice. Vi går och lägger oss. Jag kan ta in katten. Tycker den säkert om. Tiden går, men den går aldrig in igen. Ändå är tiden inne ibland. Plötsligt är den bara inne. Hur kom den in? Förstår jag inte riktigt till. För vi lever under tiden, hela tiden.
Kanske han ska låta tiden vara och låta den gå ut. Känns som en klassisk... vad heter det? Galenskaparna... text. All right, fram med vattenkannan. Precis. Nice, kan vi få bort det där staketet där? Det är ändå skönt att det är ett Super Game Boy-spel så att färgerna byts lite beroende på vart man är och sådär. Roverna skulle väl bli färdiga före potatisen. Så vi får se vad det är för... vad som är mest effektivast att sälja av dem. It's very hard, Mo. Like... I'm having problemless planning the days. Like I'm not getting any crops. Well, I restarted after 1 hour as well, because I made everything wrong. So I might learn something about that. But yeah, it feels very hard at the moment. No, not that one. We need an axe. So we got 3 bags of turnip seeds and we got 2 bags of potato seeds. We should get those in the ground pretty... No. Pretty soon. And according to the manual, you get 20% of your stamina back from just hanging out here. So I guess... a couple of seconds will do. So what's the plan now? Yeah, we need to wreck some things down here. Come on. What the fuck? Holy crap. Yeah, we're getting tired now. Go. Should be able to plant a lot of things here now. Oh well, the 5 bags we have. There's no shipment today, and see you tomorrow. Alright, so now we got a pretty big spot down here. I'm happy with this start. I'm just gonna move these piece of fences and then I'm off to bed. Oh, you don't have to steer while holding down B. Huh. Off to bed. Come here, kitty.
There should be an NPC coming telling us about something. The sprinkler, yeah. Maybe we need to water some more before. Oh, look at those! Ah, cool, they're... Nice! The first crop grew. Ah, det finns ju mycket harvest moon som helst. Yay! We got some crops! Ah, so now we can... get some beets here. Nice, very nice. Nej, jag såg att någon hade speedrunnat det här på typ 5 timmar eller någonting. Hur mycket cash får vi i mur då? Dags för tvättelig återkomsten. Yeah, look at all this money! Money, money, money! Bam, bam, bam. We're rich boys! Or not. I don't know how much a turnip is worth. So now we have to water the potatoes. Ah, det är fan snabbt. Water potatoes, boys. Thanks. Thanks. Seems like the time is always stopping when I'm inside. So that gives you a good, like... You can rest a bit. And then just steam off again. En bra tid, det är en bra speed. Ja, det är sant, det är sant. Nu ska vi se här. Vi har ju redan förberett den här marken. Turnips. Nu ska vi odla turnips här. Klockan är... Ja, precis. Så vi vill inte odla där. Vi vill odla där. Och vill inte odla där. Vi vill odla där. Ja, precis. Så vattnar vi det vi har till att börja med. Just det, sen kommer det väl regniga dagar också när vi... När vattningen sköter sig själv, va? Det borde väl finnas i det här spelet. Det är ändå kul nu hur man känner att... Visst... Våra beter var färdiga, men det tog ju hela morgonen och förmiddagen att plocka och lägga dem till försäljning. Så nu blev ju resten av dagen lite stressig. På grund av att det kom någonting som vi inte hade räknat med. Som vi måste ta hand om för att få in cash. Uff. Nu klockan 5 kommer vi få pengar då kanske. Slut på vatten. 8. Ja, ah, jag har en jäkla massa. Is that all for today shipment? 1000 guld. Okej. Okay. Så 2 påsar turnips blev 1000 guld. Eller 960. Nej, jag kan inte pausa. Vänta, vi måste göra så här. Tjena AKDS, välkommen. Vad blir det, 960? Är det 480? Nu ska vi se. En turnip är lika med... Nej, 480 guld. Det borde komma regnsäsong. Jag tror det stod något om det i manualen. Ah, nice. Ja, men det är bara fint. Hoppas allt är bra själv. Vi leker bonde. Och det är stressigt värre. Det här spelet verkar ta... ohygglig tid att spela igen. Vi kommer nog sitta här med 30 timmar eller någonting alltså. Och hittills lyckas jag knappt... Sälja lite stackars grödor alltså.
men jag tror det här kommer bli kul. Så, gräset växer här. Det kan vi inte göra någonting åt. Klockan är 8. Nej, det är lika bra att gå och lägga sig. Har du haft någon regn idag? Det kom en jäkla skur här förut och det var skönt. Men nu är det lika varmt igen, känns det som. Vilken dag är vi? Vi är på den 7:e dagen. En månad antar jag, eller en säsong här antar jag är 28 dagar. Så vi är färdiga nu med första veckan av spelet. Så det bör vara 7, 4, 16, 32. Vi har gjort en, ja men exakt, vi har gjort en. Ja. Här var det molnigt men det kom lite sol på kvällen. Ska man inte vila på den 7:e dagen? Inte Harvest Moon, inte. Det kommer vara jättesvårt att få god ending i Rospiggen. Så lyckas jag inte få det på 2 år så kommer vi se att jag fick bad ending. Jag vet att god ending kommer vara piss svårt att få. Men det är därför jag har satt det som ett förmodligt mål som kanske går att klara av. För har vi ingenting att kämpa för, då kan man bara lulla runt. Jag funderar på om vi har vattnat för lite. Att vi vattnade mer förra gången. Men det verkar som Rospiggen att så länge man kommer förbi år 1, så länge man inte gör bort sig år 1, så kommer spelet fortsätta i all evighet. Men det går inte att få good ending förrän år 2. Men spelar man klappruttet så kan man bli game over efter år 1. Ja just det, har vi fått pengar på oss nu då, eller? Ja, precis. Nu har vi pengar. Ja, oh, nice. Se om vi hinner odla lite mer turnips. Jag tror inte vi kommer hinna det. Nej, jag försöker klockan 10 på morgonen. Vi chillar i. Ska på vatten. Ah nej, får vi inte credits efter 2 år, då kommer jag göra en bedömning om vi är nöjda med spelet för stunden eller om vi kommer köra igen. Helt enkelt. Jag har funderat. Rospiggen. Men förhoppningsvis kommer man väl in i gunget i spelet snart. Tjena Retro Comic Dude! Ja, det kom en hel del regn här förut, så det var nice. Det går framåt i farmen. Det verkar svårt. Men nu ska vi se här. Nu ska vi planera. Ja, vi gör vårt bästa för att greja Ranch Master. Nu ska vi se. Vi är inte färdiga här, nej. Med det jag vill ska vara klart här. Ja, för om jag förstår allting rätt så klarar man inte av det år 2 så kan man klara av det år 3. Klarar man inte av det år 3 så kan man klara av det år 4, etc, etc. Så att det är nog bara att fortsätta spela. Jag kommer inte hinna vattna dem där. Nej, det finns inte en chans. Så jag kan lika gärna göra så här. Så länge man kommer förbi år 1 verkar det grönt. Nu vet jag ju hur jag har byggt det här. För man skulle ju ha en jäkla massa såna här acres med sånt här gjort också. Så, då orkar inte vi göra något mer idag. Klockan är 4. Vi kanske pallar och lyfta några grejer. Vi ska se här.
Man blir ranchmaster. Och för att bli ranchmaster så måste man uppfylla en jäkla massa kriterier. Som inte kan uppfyllas förrän tidigast år 2 i spelet. Ett år bör ta 10-15 timmar att ta sig igenom. Så credits är möjligt efter 20-30 timmar någonstans. Så det är allt möjligt. Vi ska ha 4 kor, vi ska ha 4 kycklingar, vi ska ha tjänat pengar. Vi ska, ja, där har du allting, precis. Så det finns en creditskärm som vi ska försöka ta helt enkelt. Verkar det helt omöjligt så får vi väl nöja oss med något så kallat bad ending. Men det tar vi, den diskussionen tar vi om 30 timmar. Nu ska vi gå och lägga oss för stunden här. Men det känns som att jag ändå börjar komma in i gunget här lite. Jag ska sticka till byn idag och kolla. För det var det du sa, Kåtrassen. Hon har inte kommit tillbaka, den där. Ja, det har credits där. Det är ganska nice faktiskt. Ja, powerberries. De där kommer jag typ behöva ha assistans med. För de verkar kluriga. Powerberries gör ju också att man får mer stamina. Men de ska finnas gömda. Varför växer inte gräset för? Man ska inte ta det så jäkla lång tid för det där stackars gräset att växa. Tänkte vi skulle köpa lite djur, men det får vi ju inte förrän vi har gräs. Ja, i manualen skrev att du fick 10% mer stamina. Så vi har 100 stamina. Vilket vi inte kan se någonstans. Så man kunde få upp till 200 stamina, alltså göra typ dubbelt så mycket på en dag. Oj, fel. Jag menar, jag är ju nästan slut på all stamina jag har här. Bara på att vattna våra grödor för stunden. Okej, slut på vatten. Glugg. Jag skulle vilja odla ett fält med turnips. Vi har turnips med oss. Bam, bam, bam. Och så ska vi in till byn också. Ja, klockan är 12 så det är helt okej. Vi gör så här att vi fyller på vattenkannan. Glugg. Vänta, jag ska kolla manualen igen. Vad gör kyrkan? Där har vi aldrig varit. Står det någonting i det? Harvest sprites. They work you sleep. If the harvest sprites like you enough, they will help you around the ranch while you sleep. Press the select button twice and choose the timer function. Then turn the game off. Aha, okej. De fixar när man inte spelar spelet. Okej. After half your energy is spent, you'll sweep. Okay. You know the time to take a break and stop working and plop on the ground. Feeling tired, how to recover, hot spring, power berries, ranch center, pick up the phone. Men liksom vad gör kyrka? Här har vi, florist. Nina, the owner of the flower shop, sells you seeds. Juice bar is great for a quick late night boost of energy. The barmaid also sells juice and other beverages. Carpenter. When you're ready, order the carpenter to remodel your hut. He gives an estimate. Church, to ensure a prosperous year, it doesn't hurt to visit the church. Maria dwells in church, is good at telling fortunes. Tool shop, restaurant, animal shop.
Juice Bar har öppet mellan 6 och 12. De andra har öppet mellan 8 och 18. Okej, okay, så Juice Baren öppnar när de andra. All right. Vi tar och kollar lite. The 6 of these berries are found by tilling the soil and ranch. Give 3 mushrooms to the harvest spice. Use the pixel to the next cave. Use the pixel. Yeah, that. Did you know that by heart or did you just crop it from GameFAQs? Because that seems impossible to know by heart. Turnipseed. Copy paste, yeah. Yeah, I don't need to read that. I will find them eventually. Turnip seeds, let me see now. We need to no worries. It just felt like a copy paste message. First time playing a game, I'm trying to understand it. Let me see now. Yeah, we're gonna place those turnips there. Let me see now. Yeah, perfect. And the village is open for 2 more hours. Well, 3 more hours. Let me see now. The carpenter. Hey, Emily. What can I do for you? Material. And for your friend. 50 materials for 500. Yeah. You don't need that. Sure. Good afternoon, Emily. How can I help you today? Pray. Yeah, I'm looking forward to that one as well. It's kind of like this one, but a bit different. So that's gonna be super fun. You really have a righteous heart and soul. Please come in and join the service. Someday your prayers will be heard by the Harvest Goddess. How can I help you today? Fortune telling. I'm happy to. Today is... Your fortune look normal. I hope everything stays the same for you. Alright. So let's talk to the others. Tool shop. Yeah, she only got the brush and the milker. We don't need those at the moment. The restaurant. Yeah, we don't need this stuff at the moment. Very nice sprites here. And the animal shop. But we cannot buy animals. Because we don't have any food for them. But it's best to feed and fodder as much as possible. Alright? No. Let's wait. Like the manual said something about these as well. The manual said, clean up the land, spread the seeds, plan your garden carefully, sell the vegetables. Then we should get cows. Nothing brings in money like a barn full of happy cows. Even though they require a lot of attention. Get chickens. Once you bought some chickens, you can sell their eggs, or incubate them into other adults. Finns det mer grejer till hög? Ja, det är där vi kommer ifrån. Let me see now, it's 4 p.m. Oh, I didn't water that one. Whoop. What to do? We can prepare some more land, I guess. Eller menar du höger här? Jaha, det kollar vi sen. Nej, jag tog fel item. Har vi varit hos de här? Men... Jag läste snabbt där. Ge han 3 svampar. Vi har gett han massa med svampar.
Ska vi spara en svamp till dagen efter? Den där vill jag ha med mig. Vi kör en radda med sån här. Ja, precis. Vi hinner en rad sån här, sen går vi och lägger oss. Vänta, vad säger TVn? Vi får komma ihåg och kolla TVn varje dag. Tomorrow will be a fine day. Katten utomhus. Ja, ah, whatever. Pratar du med han varje dag? Katten? You work hard every day. Do you have a water can? I can make a sprinkler by modifying. I need 7 days to complete. Make sure you come and buy one. Så nionde. Pyssling. Ja, jag är nere och snackar med dem varje dag. Eller jag ger dem saker. Men vi kan lika gärna fortsätta snacka med dem varje dag också. Nu ska vi se. Först kan vi kolla vädret. It'll be a rainy day tomorrow. Ooh. Rainy day tomorrow. Okej, okay. De där är inte färdiga. Praktiskt taget ledig dag. Just nu, alltså, återigen, jag fattar inte hur länge gräset ska växa innan man kan göra något vettigt med det. För jag vågar inte köpa några höns och grejer innan vi har färdigt gräs. Man skulle slänga det i silon och grejer. Jag älskar regnguell, men det vet du. Det bästa vädret. Nej, affären sa samma sak. Att typ så här, du borde fixa eget, mer eller mindre. Så jag tror jag håller mig till det. Okej. Nu börjar jag bli väldigt trötta här, men färdigvattnat. Kolla, det tar ju halva dagen att vattna. Har vi vattnat allting nu eller? Jajamän. Jag tror inte vi hinner fixa nästa. Ja, ah, fast imorgon ska vi odla. Imorgon ska vi för fan odla. Kan vi hålla en svamp här? Vänta nu har vi mycket att göra. Vattenkannan ska tillbaka. Kan man? Jag vet inte. Nej, du var för ivrig för mig. Ja, jag vill också ha höns. Nu ska vi se här. Först har vi en snickersnack med han. I found this last night, I will give it to you. Åh, kolla! Var det där ett powerberry? Eller vad var det? Det måste ha varit ett powerberry. Eller? Men... varför stod det ingenting? Oj, det där... Okej, men då har vi ett powerberry. Jag får göra anteckningar. Powerberry. 1. Då har vi 10% mer stamina. Men som... vad? Nej, vi kan inte sälja svampen. För vi kan inte springa härifrån med den. Howdy, humans greet this way. Ah, idén säljlåda.
förstår. Good evening. Ja, för här kan man fiska. Så där kan man få lite pengar varje dag då i planen, eller? Nu ska vi se, klockan är ett, vi är ganska trötta. Hur mycket frön har vi? Potato seeds. Jag vill faktiskt åka och köpa lite turnip seeds. Turnip seeds. They grow... Jag tror ändå att de här är vettigare. Vi köper... Jo, vi köper 5 påsar. Please make sure you water them every day. Klockan är 2. Vi är väldigt trötta, det vet jag. Nej, har jag missat vattnet än? What the fuck? Det är många som har kommit in idag och bara... Fan, jag måste spela Harvest Moon alltså. Det som är kul med de här spelen är att... De gynnas ju nästan för att de är lite primitiva. Stardew Valley är ett fantastiskt spel, men där finns ju grejer att göra. Kör lite snabbt här bara. There's no shipment today. 10% med stamina. Nothing can stop us now. Okej, så det här är hela gården. Hahaha, visst kommer jag inte spela Harvest Moon. Klara, spelade du Beavis and Butthead, eller hur blev det? Blev det knas med handkontrollen, eller? Oj, den där kan jag med. Klockan 7, ja, nej, ja, senast 9 går väl det gröst. Beruru, vi snackade förut om när man bör gå och lägga sig i spelet. Du som verkar ha spelat en del. Kanske har någon gyllene regel när man ska gå och lägga sig. Okej, så här ska man slänga in där. All right. In med katten, det ska jag regna imorgon. Go to sleep. Du knas med handkontrollen. Har mycket på gång. Finns gargoyles, börja med hate. Åh, det ser så jäkla bra. Sen, vad händer nu då? Good morning, Emily. It's me. How are you doing? It seemed that this horse... Man slocknar väl vid ett. Baren kan ge mig energi, så jag brukar alltid vara uppe så länge jag har energi. Vi var uppe till 6 på morgonen 2 dagar på raken. Men den tredje dagen så hade vi ingen energi efter 9 på morgonen. Alltså vi kunde bara jobba 3 timmar. Så vi kunde vara uppe till 6. Alltså verkligen inte sova alls. Men ja, precis, baren kan vi ju sticka och ta en drink ifall det är så. Eller en sån här juice eller vad det. Hästen dök upp. Would you please take care of this horse on your ranch? Please name him. Men det här är ju... Storf får inte plats. Quirk får inte plats. Vem är det här, Emily? Ja, det är bara 4 bokstäver. Det är bara 4 bokstäver, Gwelmin. B-Mac. Ja, det blir ju 5 i punkten alltså. Vi kan döpa han till Hadouken. Nej, det finns ingen snäppning då. Toby. Minget vet du. QP, den är bra. Det är hästens namn, men QP tror jag är för bra. Gwelmin nailade. Ja, nu ska vi... Där har vi QP. Tjena QP, läget.
Nu jävlar ska vi sälja. Yay! Bra namn, mycket bra namn. Sen måste vi snabbt odla nytt här också. I regnvädret. Du. Cash money, yo! Det här är 960 guld. Ja, money flies, mule. Det kräver lite warrior. Ja, men tack så mycket, Gwelmin. Just nu känner jag, hur ska jag bara spela det här 3 dagar i veckan på stream? Kolla, patatas! We got patatas! Varför har de där inte odlats helt? Hint om extra stream. Ja, det är ju extra stream på fredag. Rabba-dabba-dabba. Ska vi se, de är vattnade. Varför är det så här... Är det bra eller dåligt att plantera i samma mark här? Eller måste vi nu använda... Nej. Monster Hunter Stories 2 på fredag, Rosbyggen. Jag skriver ju i Discorden, det är där. Okej, turnip seeds. Ja, Bergsala, precis. Uppföljning på... vad heter det? Monster Hunter Rise. För att se skillnaden på spelen. Så jag kommer ha spelat förbi tutorialen och sådär, så att säga. Men... Så de här är vattnade nu, alltså. Vågar inte ut med extra streamet, det. Nej, man får vara nöjd någon gång. Nej, vänta! Vi vill ju slänga svampar i det här. Gillar man RPG:n så är det nice. Ska ut och åka. Ha en bra kväll. Jajamän, Minget. Ha det gott. Tack för att kolla förbi, Minget. Tjena, belysning! Välkommen till bondelivet. Det går framåt. Det verkar svårt. Nu ska vi se. Vad är planen nu? Vi måste kolla. Jag vill se hur det ser ut. Alltså... De här nyplanterade räknas inte som vattnade. Ja, jag förstår. Nej, nu kan vi inte se. Jo, det kan vi. Jag spelade första Monster Hunter Stories och tyckte det var helt fantastiskt. Tvåan är väl förmodligen mer av samma. Men det är ganska nice att kunna spela på Switchen. Tjena, Ragubit! Välkommen, tack så jättemycket för prenumerationen. Hoppas allt är bra. Jag gillar också musiken hos dvärgarna. Nu har vi rätt mycket pengar. 2200. Så jag har ingen anledning att vara uppe längre. Ska det där vattnas? Nej.
Eller? Nej. Det där ska vi inte vattnas. Nej. Jag tror inte det. Nej, vi har slut på vatten. Fan, det här blev ingen bra dag. Den här tyckte jag inte om. Katten var inomhus i alla fall. It will be a rainy day tomorrow. Causing the flower... Aha, regn imorgon igen. Okej. Okay. Spännande. Så när det är regn så är allt som är planterat blir regnat. Men allt nytt jag planterar blir inte vattnat. Ja, fast jag måste ju... Det verkar ju som att jag måste... Ja, precis. Jag måste veta om vädret dagen innan. Jag måste ta rapporten dagen innan. Eller jag fattar inte. Varför växer inte vårt gräs? Men... När blir plantorna vattnade? Ska läsa i manualen om det står någonting. Racing chicken. When planning your vegetable garden, locate and close to a pond. You don't need to water your grass. It grows just fine without any help from you. If you can't buy livestock, it's because you don't have enough grass. You need to water your vegetable garden and feed your livestock once a day. You don't need to feed chicken until they're fully grown. Aha, you don't need to feed chicken until they're fully... Fast det är dumt att skaffa kycklingar innan vi har... If you forgot to feed, they will not produce eggs or milk, so put them in first. Pulling weeds, don't plant your grass away from the vegetable box. Men så nära växer ju inte den. Plant your grass away from the vegetable box. Den är ju liksom långt där borta. Make sure you talk to harvest sprites. You don't have any tools with you. If you accidentally strike one, the sprites won't help you because they're afraid of you. Sprinkler. Anvil trade you your water can from this much more effective device. Anvil trade you your watering can, okay? Men det är det jag inte heller fattar. När regnet kommer är allt som jag planterar dagen innan. När fan ska jag fattar inte när jag ska när jag ska vattna det. Om jag inte vattnar det när jag planterar det dagen innan är det fine. Eller behöver jag inte vattna det samma dag som det regnar? Nej, jag behöver inte... Precis, jag behöver inte vattna det här nu. Så dagen innan måste jag vattna det. Ja, så måste det vara. Okej. Okay. Så påstår de att det här gräset växer för nära? Ja, precis. Men planterar jag nytt nu, så måste jag vattna det. Ja, det stod att det inte skulle vara för nära vegetable box. Så jag ska testa att odla gräset på norra. Jag ska testa att springa hit med cykel också. Det finns ju ingenting här liksom. Så om vi tar med oss den.
Vi tar med oss... Nej. Tourney. Vi tar med oss den där. Oj, fel. Här har vi vatten. Perfekt. Ja, just det. Nu behövde man ju inte ens vatten till gräset. Oh, men det är det jag kommer fram till också. För det var det som hände förut att jag... Oj. Vad det här? Skulle vara något sån här hemligt eller? Nej. För man ser ju att det här är vattnat, det som ligger här nu. Men slänger jag ut nytt här nu? Ja, jag kommer inte ihåg det svenska namnet för det, yes. Det är en sån här kratta. Nej, det är ju... Fan, den här dagen blir ju bara slarvsylta. De här svamparna är ju dock två... Jag tyckte det stod 240. Nej, det kanske inte stämmer. Åh, det här var ingen bra dag. Vi får se vad som händer. Tomorrow will be a fine day. Vad ska vi göra med hästen nu? Det är så mycket frågetecken. Hej, hej, hästen. Nej, men tack. Tack för ikväll, Rosbyggen. Okej, då kollar vi till. Vi slänger den där. Här har vi gräset. Det händer ingenting med den. Vi planterade igår, så det är inga konstigheter att det inte har hänt någonting med den. Oj, här har vi. Han kommer snart mogna till en fin börjare. Jag tycker datumet skulle stå på den här skärmen också. Där det står fredag 8.00. För... Ja, den 12:e dagen. Vi har 2000 pengar. Aha, vänta nu, det där lät ju ascoolt. När den vuxer till sig och du kan rida på den, så kan det vara så att du kan slänga grönsaker på honom, så hamnar de i boxen automatiskt. Aha. Coolt. Nu ska vi se här. Vi ska odla lite mera saker. Och det här gräset växer nog alldeles för nära. Hur nu det kunde vara en grej. Det känns ju jättekonstigt, men... Ja, exakt, jag förstår. För till slut kommer man ju ha... Förhoppningsvis en ganska stor gård. Speciellt då när vi får sprinklern här dag 16. Och det här är dag 12. För då kan vi förmodligen odla... Eller vad säger jag, vattna mycket effektivare. Turnips.
Så vi slänger ut dem där. Och vi slänger ut dem där. Så, det var alla turnips vi hade. Jag kommer köra på strax efter 9 här, för jag vill se om det händer någonting med gräset vi har odlat. Vänta nu. De där är... Ja, har det gått väl min... Ja, den här klockan har gått snabbt idag alltså. Det känns inte som det var idag vi startade... Vad hette det? Dick Tracy. Det har varit en stressig stream här idag i Harvest Moon. Men det känns som man har koll på flowet imorgon lite mer. Fick vi lite cash från svamparna. De kommer ju generera mycket pengar över hela spelet. Ja, Dick Tracy var jättebra. Det kan jag absolut rekommendera på Gameboy. På tal om att sälja grönsaker. Kommer du ihåg en rolig grej från Rune Factory? Om man säger turnips... Ska vi se, jag ska bara springa in så klockan stoppar belysning. Så jag hinner läsa. Så kommer tjejen att tömma försäljningslådan att påpeka väldigt tydligt för tjejen sin hela turnips. Att man säljer dem istället för att ge dem till henne. Jaha. Du borde ge dem till han, men det gör du inte. Eller henne menar jag. Tomorrow will be a fine day. Kommer första gången jag såg en annan jag stod ut. Det verkar chilla och njuta över. Jag som faktiskt med Harvest Moon sprang som ett ord försöker så mycket som möjligt varje dag. Jo, men det blir så. Man vill ju. Ska vi testa att bara sticka till juicebaren? Här har vi inte varit. Hi, would you like a drink? Orange juice. It's a specialty of this town. Please enjoy, the price is 300. Don't buy. Ska se om manualen har någon information om de här. Wild grape juice, increase your power. The cost is 300 for 10 cups, don't buy. Green tea, high quality, 1 cup per surely wake you up. The cost is 200. Okej, vad säger manualen om de här grejerna då? Orange juice. Fresh squeezed orange juice. Will completely renew tillbaka all stamina. Green tree is classic pick me up. Wild grape juice increases your power and stamina. Vadå? Ska man köpa den en gång? This is why they will increase your power. The cost is 300. Nej, det är inte alls. Fan vad dyr ljus. Varför kunde han inte göra det? Nej, vi köper ingenting av henne just nu. Vi har inte så mycket mer att göra den här dagen tror jag. Klockan är 8. Vi har vattnat allting. Gräset där har inte växt. Och gräset... Nej, fint. Okej. Okej.
It has been a warm, tomorrow will be a fine day. Alright. Vi kollar till gräset det första vi gör. Inget gräs här. Det stod i manualen att vi inte behöver vattna gräset, så jag gör inte det. Vattna. Och det här gräset har inte växt än. Ja, det stod i manualen, Emily, att man inte skulle plantera gräset för nära the vegetable box. Jag antar att det är där man säljer grejerna. Att det är den som heter det. Sen tycker jag inte att direkt att jag har planterat gräset för nära, men... Jag ska kolla manualen strax igen om det stod någonting hur lång tid det tog för de olika grödorna att växa. Hittills köper jag bara turnips. Det känns som potatisen odlades för långsamt. Vad är det för dag för övrigt? 13. Den 16 ska vi få den nya vattenkannan, tror jag. En ny vattenkanna känns ju som en game changer. Där är ju sån där, de dricker automatiskt. Förmodligen så pallar man längre, en längre del av dagen tack vare det där. Uppgraderade hackan. Jaha, hur får man den då? Ja, man kan uppgradera allting. Det är lunch så länge du har något att dricka, det vill säga. Ja, exakt. Sen finns det ju någonting här också. Vi sätter oss och chillar. Vi snackar med han. How the human greet this way. Så slänger vi. Jag ska kolla manualen om grödorna. Medicine, vaccine, feed, sprinkler, cowbrows, butter, cheese, apple juice, golden egg. Ba-ba-ba-bam. Ah, där ja. Joined by horse, picnic, earthquake, typhoon. Aha. Corn, tomato, broccoli, plants continue to produce as long as the regular water. Så det känns ju som corn, tomatoes eller broccoli ska man odla ordentligt. Tror du ska kunna kolla... Ja, precis. Vi kunde kolla i någon skåp där. Eller kanske var kylskåp till det. Sen finns det någonting här också. Good morning. Use the pickaxe to pass through here. Pickaxe. Ah, vi har ingen pickaxe. That's why, då behöver vi inte. Vi har en ax. That's why. Men vi ska ta... Vi har vattnat allt, vi har kollat till gräset. Det är lika bra att fixa det här lite. Oj. Tjena Rimfrosten, god kväll. Välkommen till bondelivet.
Hoppas allt står bra till. Nej, 200. Ja, det är 100 per svamp vi får. Ja, whatever. Bättre sent än aldrig, ja. Ja, nej, nu är vi trötta. Nu går vi och lägger oss. Ja, vi hinner kanske någonting. Nej, det gör vi inte. Vi är helt slut. Det är lika bra att gå och lägga sig. Eller vi kan kolla. Det finns mat någonstans här. Var det här man kollade kanske? Ja, precis. Food. Vi har inga croissants. Vi har meat dumpling och rice balling. Drink har vi. Ja, där har vi. Wild grape juice och green tea. Vi kanske skulle köpa lite sånt där. Cat. Saddlebag off. Latest funds 2750. Okej. Okay. Nej, vi går och lägger oss. Ska vi se om vi kan bli kloka på det här gräset vi odlar. It has been warm every day. Tomorrow will be a fine day. Katten tar vi med hit. Du kan få ut och hänga. Okej, vi har grejer att plocka där. Vi har inget gräs som växer där. Och vi har inget gräs som växer här. What the fuck? Det här är inte bra. Får nästan hitta någon information om det här. Du är lite oroad för hästen, ja. Som Goelmin döpte till QP. Sju dagar, ja. Det första odlade vi för mer än 7 dagar sedan. Det gräset där uppe har inte växt i 7 dagar, tror jag. Ja, förmodligen är det imposter. Ja, jag antar att jag har planterat det för nära, helt enkelt. Är det här som... Nej, det här är shipping box. Är det här som är vegetable box? Det heter ju ingenting. Jag ska gå in i ett hus där. Jajamän, Tommy. Helt korrekt. You can plant grass in any season except for winter and it always grows back. Grass takes around 9 days to become fully grown. After you cut it down with your scythe, it will take less than a week to grow back. The whole point of grass to cut it with your scythe, it makes food for animals. 9 days, vi har spelat 14 dagar. Så återigen, vi kan ha bränt den första gräset. Jo, det första gräset... Nej, det var inte dag 5. Ja, men jättebra information, kodrasten, jag hoppas. Dag 5, ja alltså... Det känns sent, men... Ja, vi får se. Vad har vi här nu? Vi har inga turnips ens. Badabam. Badabam. Det är skitbra musik här i alla fall. Vi sticker och köper lite turnips. Vi har potatis. Vad är det för dag? Nej, vad fan, vi odlar potatisen vi har.
Smack. Jag tror bara vi hinner vattna en. Så vi vattnar bara en. Vi kör fram till 16 där vi får sprinklen. Det är 14 nu. Ja, men det är bra spel. Nej, vi har inte vattnat dem där än. Åh, herregud, jag har neglektat. Jag var så fokuserad på att plocka turnips att jag glömde bort att vattna de här. Ja, vi hinner. Snabbt i säng. Alltså man käkar ju varje morgon, så det verkar som att man nästan måste göra det. Här har vi inget gräs som växer. Men nu har vi till och med råd att köpa. Kanske ska köpa några kycklingar då. Kycklingar behövde ju ingen mat förrän de var vuxna, stod det. Så får jag springa och köpa foder i värsta fall. Sticker och kollar hur det ser ut här nu igen. Och så ska vi läsa manualen om kycklingarna. Raising chickens. While eggs don't sell for as much as dairy items, chickens are easiest to care for than cows. Your coop will hold up to 4 chickens, which will lay eggs if they're not disturbed. To hatch an egg instead of selling it, simply place it in the incubator to the right and wait for the chick to arrive. Soon it will grow into a hen. Så det verkar som att kycklingarna sköter sig själva. Har det gått belysning? Vi köper den stackars. Om han vill sälja den till oss. En potion. Här fanns det var det koltrassen snackade om. En potion. Cow medicine. Buy a chicken. A chicken costs 500. Would you like to buy one? Yes. I will take the chicken to your chicken coop. Och så vill vi ha turnip seeds. Nej, vi tar 5 stycken bara. Ja, yeah, vi bara chicken. Chicken everybody. Ja, oh, precis, det såg jag i manualen. Nej, man
de hade mer grejer att sälja hos i djurshoppen, men inte så mycket mer. Nu ska vi se här. Restaurant. Det känns ju som att man vill köpa såna här. Cake, that's a cake, a little sweet, but it's very delicious. It will make you refresh. The cost is 300. Lunchbox. It's a very tasty and recover your health. 500. Alltså lite så coolt också. Croissant. De verkar ju vilja äta en sån här per dag alltså. They were just made, so they're very hot. Sådär. Så nu ska det vara en kyckling här då, helt enkelt. Här va? Hallå? Nej, det var... Kycklingarna är till höger tydligen. Ah, där är den. Nej! Okej, okay, så det där är en... Inte adult chicken alltså. Ja, ja. Gräset växer inte där uppe. Klockan är ett. Vi borde hinna plantera lite turnips faktiskt. Howdy! Hur mycket pengar har vi kvar? 3000 guld. Snart kan vi bygga det större huset. Vad nu det ska vara bra för. Ja, man kanske köper vuxna kycklingar. I för... Det är ju inte bra. Vi har ingen mat till dem. Jag trodde att man köpte... Jag trodde man köpte... Ah, okej, okej. Mm. Ja, vi får hoppas att vi får det här gräset imorgon alltså. Det här är en kaosomgång alltså. Men manualen verkar väldigt bra i alla fall. Den verkar ha mycket information. Så, klockan är 4, vi hinner göra lite mera. Ja, vi hinner rensa lite skit här uppe. Hörde bara klockan är 8, klockan är 1 och så vidare. Harvest Moon med The Resnerhead. Kaos. Ah, det är lugnt i din frost när vi spelar Gameboy. Nu fattar du varför vi sitter och snackar om klockan hela tiden. Vi springer i sängen när klockan är 9. Vi har inte kollapsat sen vi började tänka på klockan. Och när vi väl har rensat upp gården så behöver man inte tänka på det mer. Det är ändå en ganska liten yta. Så klockan är 9, vi springer iväg. Nej, fel håll. Där, så, rätt håll. Och då borde vi kunna köpa en sprinkler idag. Ska vi se. Vad säger vädret imorgon?
Tomorrow will be a fine day. All right, spännande, spännande tider. Okej. Det här gräset här nu är ju, kan vi ju se som förstört. Det kommer aldrig växa upp. Och det gräset här uppe har inte heller växt upp. Men vi har nog inte planterat efter 9 dagar sedan. Jag tror det var väl bara Japan och USA för Game Boy-versionen. Jag tror Game Boy Color-versionen kom. Eller jag vet att Game Boy Color-versionen kom i Dreamcasten. Men det här spelet saknar en del grejer som SNES-spelet har. Man kan inte gifta sig och förmodligen mycket andra grejer också. Ja, precis. Game Boy Color-versionen kom hit. Game Boy-versionen tror jag bara är i Japan och USA. Så, nu har butiken öppnat. Då kan vi förmodligen köpa en sprinkler. Och så har vi förmodligen en arg höna i våran laggård här borta. För vi inte har någon mat i den. Toolshop. Hi, the sprinkler is ready. That's a sprinkler. It's 2,000 gold along with a water can. Thank you. Be sure not to mistreat it. Jag ska försöka. Okej. Okay. Så nu kanske vårt vattningssystem har blivit 10 gånger bättre. Sprinkler. Nej, du skämtar. Potato seeds. Holy crap, vad mycket vatten. Sextonde. Vi köper lite mer frön. Yakuza, han kom in bland spelstudion som bestämde. Bara odla gräs, inget giftermål. Det måste vara så. Nu spelar vi det Big Leagues. Det här blir bra. Bra att stänga av. Inför imorgon. Vad fan, vi chansar. Vi hinner. Det stod någonting om att man inte skulle odla frön efter den 25 eller någonting. Jaha, vänta. Hade jag på mig turnip seeds? Ja, oj då. Jag hade visst otroligt mycket turnip seeds med mig. Där. Ja, men det är lugnt. Oh. Vilken grej! Greet this way. Good evening. All right. Ja. Vi känner oss klara för idag, tycker jag. Så länge vi kan få det här gräset att växa tills imorgon. Så vi kan börja mata våra kycklingar och framtida kor. Så känns det som att vi ligger bra till. Nu kan vi få in en jäkla massa pengar i alla fall. Tack vare den nya vattenkannan. Ja, så den här kycklingen gör ingen nytta. Jag antar att djur inte kan typ dö i det här spelet.
Kussan kunde ju bli sjuk, stod det, men... Då kanske den slutar producera bara. Jag försöker, komma sist här. Ja, produktionen påverkas. Ja, precis. Nej, så vi... Vi kanske inte borde spendera mycket pengar i våren här, utan vi ser till att köpa tomatfrön eller vad det nu kan vara som är goda till sommaren. Och har jag pengar över där så borde jag expandera huset. Nej, de går sönder bara, stubbarna. Det blir inget material av det. Om jag inte... Någonstans här kunde jag läsa. Någonstans kunde jag läsa den här informationen. Det var inte där. Wow, it's a flower on it. Bloomed. Undrar om det var någonting här ute. Här. Ah, current material. Ah, de läggs där automatiskt. Nej. Jag hade kunnat slängt allt staket där. Ja. Bra. Då lärde vi oss det. Då kan vi en regnig dag slänga allting där. Så, men det var dagens stream. Med stapplande steg in i Harvest Moon. Jag har antecknat ett powerberry. Jag har antecknat kostnaden för huset. Vi har sprinklen och det känns som att det inte spelar någon större. Kolla om du kan slänga sten där i morgon. Ja, smart. Smart koltrasten. Det känns som första året här av spelet kommer vara bökigt. Men sen kommer vi nog kunna komma in i det. Jag har väldigt kul i alla fall. Jag är väldigt fundersam. Det som är synd är att gräset inte växer. Ja, jag streamar varje tisdag, onsdag, torsdag 18-21. Det har vi gjort sedan 2017. Varje tisdag, onsdag, torsdag 18-21. Ibland lite mer, ibland lite mindre. Idag blev det en halvtimme extra för jag har semester. Och förra veckan körde vi 40 timmar för jag hade semester. Helt enkelt. Men vi ses imorgon när det blir mera Harvest Moon. Har det gått Rimfrosten, Koltrasten, Siba, Erik, Mickis, har det gått Jess, Beruru, Techbox, Retro and Comic Dude, har det gått Weird Wolf, Fletcher, Emily. Så ses vi imorgon. Ciao!